Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, i dagens video så tänker jag faktiskt testa glassen GB's glass 88. Så här. Jag vet att den funnits länge, men jag ska faktiskt testa den nu. Den funnits jättemånga år. Men jag är inte jätteglad för glass, men visst det funkar. Men nu i sommaren tycker jag det är gott faktiskt. Så att någon glass då det funkar faktiskt, det gör det. Så att... ja, jag ska testa GB's 88, så att, ja, vi testar, så ser vi vad som händer. Jag tänkte att jag skulle spela in lite sommarglassnyheter nu under sommaren, men jag har inte orkat, inte haft tid, och ni som vet vad som hänt, sånt, så att, ja, men vi kör och tänker på det positiva. Så här ser det ut. Massa strössel på. Så ja, testa. Det är vaniljglass. Och choklad. Den var faktiskt god. Jag är mest glad för isglass, säger jag. Ibland så är jag skeptisk att sådana här choklad och vaniljglass och sånt. Det är inte riktigt min höjd. Men den är faktiskt jättegod. Som sagt, ni får jättegärna skriva vad är er favoritglassar. Gillar ni isglassar? Eller sådana här vanliga glassar med choklad och vanilj, ni vet. Jättegärna skriva. Betygsättning från 0 till 10. Ja, men det kan ändå få en 7 av 10 faktiskt. Ni som gillar ni gillar. Men jag hoppas att ni gillar en video, så syns nästa video. Ciao, ciao.